Tjenare. Nu tänkte jag faktiskt ge er en liten sån här både stretch och uppvärmningsövning som är just för positioner på halsen. Så är det ju väldigt bra när man hoppar omkring på halsen att ha lite kontroll, och det är ju alltid skillnad på själva stretchen om man är långt nere på halsen eller högt uppe. Och då har jag kommit fram till en faktiskt ganska rolig övning som jag brukar köra. Jag sitter och kör runt. Just bara för att lära mig att liksom bli varm i fingrarna och stretcha ut. Och den går så här. Och den är ju baserad på en dim och e-moll positioner i arpeggio, och just att man får ändra position hela tiden med fingrarna och använda fingrarna, de små fingrarna, både lillfingret och ringfingret får du använda och byta stora positioner. Så jag spelar det sakta en gång, och det är med sweep picking, så jag pickar inte allting. Det där är en väldigt bra stretchövning. Nu spelar jag en e-moll. Och om man vill så kan man ju faktiskt ta metronomen. Och det är väldigt enkelt, för man kan bara spela att man spelar H-dur, e-moll, H-dur, e-moll bakom, om man har en liten sequencer. Alla har ju dator nu, så öva på den där, och jag lovar att det kommer bli mycket enklare att hoppa fram och tillbaka på halsen. Så kommer jag tillbaka med några andra bra tricks när det gäller både sweep picking, arpeggion, hammer on arpeggion, allt möjligt. Ha det bra så länge. Rocka på. Hej.